Konfatiden har gett mig nya vänner som jag hänger med än idag. Och sen så har jag då öppnat min syn på världen, för vi pratade inte bara om tro utan om mycket andra grejer som jag fick så här nya sätt att se på. Alltså, rätt kul. Jag har liksom fått en ny trygghet i mig själv, om man säger så. Innan var jag kanske lite orolig över vad folk tyckte över mig, men det liksom sjunkit in lite mer. Så jag känner mig mer bekväm över vad jag säger, vad jag gör och mina handlingar. Alltså, var du kristen innan du liksom gick konfirmation och allt sånt där? Jag vet inte om jag var kristen, för att jag har alltid hängt i kyrkan sedan jag var liten, men jag visste inte vad det innebar riktigt förrän jag gick mitt konfirmationsläger, och då fick jag liksom veta vad det var jag höll på med. Ja, alltså, när jag tänker på konfirmation och kristen, alltså inte kanske kristendom, men konfirmation i sig, gemenskapen tar jag nästan över hela konfan, så därför tycker jag att det är jättevärt att åka.